Ja, Jonas Almqvist, välkommen tillbaka till Landskrona BoIS igen. Tack så mycket, tack så mycket. Hur kom det sig att du nu valde att komma till BoIS? Nej, jag har varit här innan och varit runt lite och har väl läge att komma tillbaka. Ja, du har ju gjort många bra matcher här i BoIS, men egentligen fick du ett tråkigt slut. Ja, det var väldigt tråkigt slut, absolut. Med degradering och allt det här, men förhoppningsvis ska vi ha ett avancemang lite åt. Ja, efter du lämnade BoIS har du haft många fotbollsminnen. Vad ser du som största? Svårt att svara på riktigt. Det har varit många fina saker och en del mindre bra saker. Men på det stora hela har det varit intressant att resa runt lite och bo på lite olika ställen och se världen. Och du har ju varit på Island här, Keflavik, senast. Hur gick det där? Det gick väldigt bra. Det var en intressant säsong. Vi spelade en cupfinal som vi tyvärr förlorade. Men det jag minns bäst är väl blåsningen. Men kan man säga att du återvänder till BoIS som en målvakt i mycket hög form? Ja, det tycker jag. Jag ser fram emot säsongen väldigt mycket för formen känns bra. Förhoppningsvis så ska vi kunna bidra till att vi har en bra säsong.